Hej! Idag är vi i Örebro och ska besöka den senaste Friskis och Svettisanläggningen i Sverige. Vi kommer att träffa André som är gymutvecklare här och han kommer berätta om den nya anläggningen, om organisationen Friskis och Svettis och hur det var att arbeta med Easy Design. Tack André för att vi får komma hit och besöka den här helt fantastiskt nya anläggningen. Friskis, vad handlar det om egentligen? Vad är det för typ av organisation? Jo, Friskis och Svettis är en väldigt stor organisation i Sverige. Vi har ju närmare 600 000 medlemmar i Sverige, varav vi i Örebro har ungefär 22 000. Vår organisation står för att vi tycker att träning ska vara väldigt roligt, ska vara lustfyllt och vi vill verkligen vara till för alla så att vi har en väldigt, väldigt bred målgrupp. I Örebro så har vi 4 klubbar och vi står ju i den nyaste klubben här nu så att säga. Och det här är ju den första anläggningen som du ritar upp med Easy Design, eller hur? Yes, det stämmer. Kan du berätta lite om den erfarenheten? Min erfarenhet av Easy Design är utomordentligt bra. Det är ett väldigt, väldigt bra program för att det ger dig möjligheten att se klubben, hur den kommer kunna se ut så nära verkligheten som möjligt. Du har ju alla möjligheter att rita upp olika ytor, placera in utrustning. Den är utmärkt för att även jobba med detaljer. Vi kunde också färgsätta alla väggar, all utrustning som vi ville och då också se hur resultatet skulle kunna bli. Och det blev verkligen likt verkligheten. Hur kommer ni använda Easy Design framåt? Jag har redan börjat gjort och ritat förändringar på vår andra anläggning. Vi kommer att göra de förändringarna inom ett par veckor. Så att programmet har verkligen varit användbart även när man har en anläggning och vill göra förändringar. Och det ger mig utmärkta möjligheter att rita, kunna visa upp det för ledning, styrelse. Och det kommer definitivt att hjälpa att kunna ta ett beslut att eventuellt göra de här förändringarna. Tillverkarna som du jobbar med, har det underlättat att jobba med dem i och med att du kan ju vara med och planera upp lokalen också tillsammans med dem? Ja, absolut. I tidigare lokaler så har ju våra leverantörer haft programmet, kunnat rita upp. Jag kände nu i det här skedet att vi har blivit så stora och har behov av att ha programmet själv. Kunna göra förändringar hela tiden, kunna rita upp anläggningen. Easy Design, det handlar ju om att visuellt visa miljöer. Och du har ju jobbat mycket med fly-through-videos i den här presentationen av den här klubben. Kan du berätta lite om fördelarna med att använda 3D? 3D-möjligheten har varit otroligt bra för oss. Vi kunde då skapa videos där man egentligen går in i anläggningen och vandrar runt. Man kan kika på den och det blir väldigt likt verkligheten. Och då har vi kunnat använt de filmerna till att marknadsföra och kunna använda dem i våra sociala medier. Vi kunde se att medlemmarna tog emot de här filmerna på ett väldigt, väldigt bra sätt. Vi fick väldigt, väldigt bra respons. Och definitivt har ju även de här filmerna hjälpt oss att få nya medlemmar. Man kunde se i de här sociala kanalerna hur filmerna spreds, hur de delades, hur det kommenterades, olika likes. Jag tror också vi hade upp till 10 000 visningar av filmen när vi presenterade. Ja, helt fantastiskt. Så att, och det har också resulterat att vi har ju redan fått uppemot 600 nya medlemmar på bara en månad. Ja, jättebra. Grym marknadsföring.